Här kommer de bästa ERF:en vi har fångat i videokamera. Elektromagnetiska röster och först ut från ett ödetorp. Så, lyssna. Är det din klänning? Ska du kunna ta på lampan då så vi vet det? Spökjakt Sverige är Eriks föräldrar hem och gör en paranormal utredning. Både Erik och hans mor har haft flera paranormala upplevelser i huset genom åren. Vi går runt och försöker få kontakt med det okända, då två okända röster hörs i videon. Två troliga ERF, elektroniskt röstfenomen. Rösterna är ljusa och väldigt lågmälda. Och första rösten låter det som någon säger hej. Ni som brukar skrämma Erik, vill ni någonting? Du som var här förut, kom tillbaka hit. Spökjakt Sverige är i Brattby mentalsjukhus och gör en paranormal utredning. Vi går runt nere i källargångarna när vi hör ett skratt. Ja, det regnar. En dropp. Men var det som... Var det du, Sanna? Nej. Du som skrattade. Vem var det som fnissade? Ja. Jag hade ingen minne att jag fnissade. Såhär. Hörde du det? Nej. Micke? Jag hörde bara att ni förde prata. Hörde du inte? Hörde du det samma? Jag hörde det. Okej, då är det bara jag igen. Spökjakt Sverige är ett hemsökt torp och gör en paranormal utredning då en okänd röst hörs på deras videokamera. Skriv något på brödet. Spökjakt Sverige är i ett hemsökt hotell. Två från personalen går in i relaxavdelningen när det hörs två okända röster, troliga ERF. Är det någon här? Gör något ljud om du är här. Nej men gud, dörren är mer öppen än vad den var tidigare. Nej men se inte så. När vi går runt på hotellet så får vi in några okända röster, möjliga ERF. Det är lite intressant med fotot och sånt att du ser på samma ställe då. Känns det alltid som att någon står där och tittar på en när man håller på och fixar och donar? Ingenting här. Kan vi rita här? Här har vi vinden. Vad har man hört eller sett något specifikt? Nej, det är mer det här att det är bara någon, det är någon jävla känsla här uppe. Mm. Det känns stort att andas. Det är liksom så fort man kliver in här så bara känns det som. Konstigt. Senare under natten får vi in okända röster som inte är våra. Nu visar dig. Men jag knackar, kan du knacka tillbaka? Om vi bankar kan ni banka tillbaka. Är det du som andas? För du är inte med andas därifrån. Men vad fan var det då? Det vet jag inte. Nej, det är väldigt äckligt. Ska vi in på tokavdelningen? Kommer Johan köra sig som hem? Ja. Det här är inte till folk att spöka. Vi kommer tungt andas och
Man kan se någon silhuett här ute ibland då. Men så att jag har inte känt någonting. Men... Ja, men det är gäster har sagt. Ja. Har vi någon här inne? Tyckte jag hörde dunsar. Ja, hörde också. Kan du göra de där dunsarna vi hörde igen? I det här klippet är vi i ett övergivet bergrum i en spökjakt och då får vi in en okänd röst, ett troligt ERF. Lyssna. Ja, det låter jättemycket då. Ska vi gå in där eller? Om du jobbar där, gå fram till den röda. Åh, vad var det? Orb som kom upp från... Vi får in de här okända rösterna när vi gör en spökjakt i ett ödehus. Så lyssna och se vad ni tycker. Jag gör så här, vi lämnar dig så får du komma när vi inte är här. Om du inte vågar. Fick de här okända rösterna när vi var på Krokeks ödekyrkogård och gjorde en paranormal utredning. Lyssna och säg vad ni tycker. Vad gör du där då? Ställ den på stenen där ändå. Tyvärr. I det här klippet så är vi i Ramels gruvor och då får vi in en okänd röst, ett möjligt ERF, när vi håller på. Så lyssna. Gå fram till någon av de här gröna lamporna eller den röda. Ser ut som någon tittar framförut. Jag tänker att här borta. Är det spegelbart? Nej. Här kommer ett intressant klipp från Kolsva herrgård och det är Matti som ser någonting längre bort. Och när han går dit så hör man en svag röst, ett möjligt ERF. Vad är det Matti? Det lät precis som någon gick bredvid mig vid pianot. Jag lovar, det är så här knarra i golvet. Så här. Där vart det mörkt. Alltså ni måste ju stå där för att det ska bli mörkt där. Och har ni suttit i soffan? Ni har suttit ja. I skolan hela tiden. Vad gör du? Det var ju någon för fan som gick här bredvid mig. Nej, jag står här. Så här och pratar med er. Och då kommer fotsteg härifrån. Rummet så här. Förbi. Jag fick alltså panik. Alltså det är någon som rör sig i byggnaden. Ja. Jag behöver gå ut och säng för att jag har varit så jävla i rasen. Nej, den kom därifrån. Fotstegen. Härifrån. Och sen så, så här bara, förbi här. Han gick hit alltså. Ja, förbi. Det är lampan blinkar så här.
Blinkar? Ja. Den där är jättelite. Det kan vara den här man kanske. Nej. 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 Nej, det var. Nej, inte.